Vi har ett projekt här där barn och ungdomar med olika funktionsvariationer får komma till oss och vara här i stallet. De får borsta och pyssla med hästarna och så får de köra en liten sväng. Den här gruppen vill känna sig behövda och sedda. De vill känna sig som en i mängden. De vill ha en aktivitet som alla andra barn och ungdomar har. Jag sökte till ATG Drömfond för att som det är nu så kan mina barn och ungdomar inte vara här varje vecka. Utan de kommer varannan vecka till mig och stallet. Och jag känner att de behöver komma varje vecka för att få en regelbundenhet. Och när de väl kommer så behöver jag även ringa in personal. Och då känner jag att jag vill ha en och samma personal som kommer varenda gång. Så att det känns tryggt för dem som besöker oss. Det betyder jättemycket. Det blir en harmonisk touch i själen. Blir det. Man blir så rolivande blir man. Så man går på mål. Jag tycker att man ska rösta på oss. För jag vill kunna ge mina elever chansen och möjligheten att vara här varje vecka. Träffa samma personal och hästar. Det kommer att förändra deras liv för alltid. Jag tycker det är toppen att vara här i travskolan. Med alla ledare och hästar som finns. Och man blir glad av det. Ja. Tummen upp!